och välkommen till Haibo-tisen med mig, Tyra. Och mig, Arthur. Idag har vi en gäst med oss, Keira från Haibos musikvideo Våga tala finska. Hej. Vågar du själv tala finska? Jo, jag vågar nog för min pappa är finsk och han talar finska. Var det spännande att vara med i Haibos musikvideo? Jo, det var nog jättespännande och nervöst. Du kommer att uppträda på stafettkarnevalen, är du nervös? Jo, det är nog ganska stort ställe så det är ganska spännande. No, i alla fall, det är Eurovisionsvecka nu, så vi ska ha en liten minitävling med de nordiska länderna. Eurovisionsfinalen hålls i Ukraina nästa lördag, men redan den här veckan är det två semifinaler. Brukar ni titta på Eurovisionen? No, jag brukar nog oftast följa med på finalen. Jag har nog samma, men faktiskt i skolan har vi på musiktimmarna tittat lite. Har ni hört årets bidrag? No, några. Jag har typ inte hört något alls. No, nu ska vi lyssna på fem bidrag. Sverige, Finland, Norge, Danmark och Island. Och så ska vi ge poäng från 1 till 10. Ja. No, då börjar vi med Sverige och den heter I Can't Go On. You got me good. You got me good. De dansar jättekonstigt. Jag har faktiskt hört den här en gång. Alltså, de dansar jättekonstigt. De gör hela tiden så här med sin kavaj. Får de inte göra det? Men de går på sån där naturvarande. Men jag tycker inte om hans röst. Tycker du om dans? Ja, okej. Så han gör så här hela tiden. Och jag blir lite störd och, på det. Och när han gör så här runt. Det är för runt. Han gör inte rätt. Han gör inte rätt. Alltså jag tyckte att den här var helt kiva. Men det var kanske lite konstiga dansar och han gör inte tillräckligt bra det här. För det ser jättedumt ut. Han sjunger Han sjunger med jätte sådär konstig röst. Ja. Så jag tycker att det blev en sexa för mig, min del. Alltså jag tycker om den här sången så jag skulle kanske ge en 20. Jag skulle också ge en 20. Och Sverige fick sammanlagt 20 poäng. Av 30. Nu fortsätter vi med Island. Okej, okay, nu ska vi väl göra det. Och den heter Paper. Hon har jätte sådär pipig röst. Ja. Oh, hennes look är lite creepy. Hennes engelska, hon bara, you can throw it all at me. Titta, Illuminati! Nej! Hon har Illuminati på scenen. Hon har någon jättesnygg vinter och sen dansar hon så här. Yeah. Det är som att hon har en månvandring. Hon bara... Nå, alltså jag ger typ en 4. För att den var helt hemsk. Vad ger du? No, jag ger 4,5. För hon har jättepipig röst och sen var det jättekonstigt. Jag tror jag ger en 2. Det var helt shit. 6,5 poäng sammanlagt. Okej, okay, så... Av 30. Mm. Nu kommer Norge. Norges sång heter Grab the Moment. It's getting kind of heavy on my shoulders. I try to stay straight but I'm on this. Got a pocket full of pros while I'm walking. Han har jättekonstig på det sättet kläder. Han har någon så här lång klänning. Han gör så här hela tiden. So when it's all on nothing, I better get that good vibe buzzing. So when it's all on nothing, I get that good vibe buzzing. I'm gonna kill that boy. Det här är bäst i
ger dig en 8. Jag skulle också ge en 8 för att alltså, det var ändå så här bra musik, men han borde ha haft lite mer så här scenkänsla för att han rörde typ inte på sig, alltså han bara det var det typ det enda han gjorde. Vad skulle du ge? Sorry nu bara, men jag Nej, jag säger nu en 20. För det här var inte riktigt bra. 16 plus 20. Det blir 23. Ja, okej. Okay. Så det är fel, så. Norge leder hittills. Ja, men jag tycker egentligen att Sverige var mycket bättre än Norge. Nästa är Danmark. Ja, okej. Okay. Dansko. Putting up a wall so it I last bit. Don't know why I do it because we're together. Always holding back from you, it's on my mind. Tonight I'm gonna try for you real hard and show you all the love I've held inside. Show you all the love I've held inside. Hon har kiva feelings. Let's do it right. Hon är fin. Hon sjunger fina, hon sjunger. Ja, ja. Always closing up tight and never releasing. Afraid and I fear to love, but you never let me go. I've held it in my heart, but now I'm letting you know. Tonight I'm gonna show. Wow. Jag ger den också 8 faktiskt, för att den var lika bra som den förra. Vad ger du? Jag ger en 9. För jag tyckte att den var nog jag tyckte bara om den för den var hon rörde på sig och hon var med i den där musiken. Hon stod inte bara där sådär hej, hej. Jag ger också en 8. Men jag tyckte det var att hon hade jättefin röst och sådär. Arthur, det är 25 bevis. Jag ville bara veta om du visste. Är det så mycket? Det leder hit. Men nu tycker jag inte om det här, nu måste ni skriva 30. Tyst. Nu kommer Finland. Finland. Och sången heter Blackbird. Blackbird, blackbird I am now alone. Somewhere else go make your home. Don't nestle here, go find lovers of your. Alltså man hör inte så här när refrängen kommer, för den är samma tempo hela tiden och det är ganska tråkigt. Den har ingen sån här sväng i refräng. För det här är typ Blackbird-refräng. Förlåt Finland, men jag är besviken. Den här är jättetråkig, det här är såhär vaggvisa musik. Och dessutom den här sången är ganska tråkig och det här namnet är ju också använt redan i Beatles sång Blackbird. Vad gör de? Man ser inte små gus. Jag ger en ger den här då en 4 också. Okej, jag kan ge 4,5. Alltså refrängen var inte alls så där vid vaken. Den var så där sover, sover. Jag ger en 5 för att det jag tyckte inte att den var alls bra, men bara för att den är Finland så måste jag sätta dit några extra poäng. Och det blir 13. Och en halv. Ja. Vår vinnare är Danmark! Yeah! Och så här röstar vi. Sverige fick 20 poäng. Island fick 6,5. Norge fick 23. Danmark fick 25. Och Finland fick 13. Jag tror kanske att Finland kan komma till final. Men jag tror inte att de klarar sig i final. Nej, jag tror att typ Italien vinner. De har ganska så här sväng liksom. Och det finns en apa som kanske. Ja. Nakna apor dansar. Okej, det var allt för den här hypebeatan. Tack för att ni kollade. Hej då.